Kopparlunden, en unik del av Västerås. Här föddes industrin och staden växte fram. De äldsta husen i området är från slutet av 1800-talet. Den välbevarade industrimiljön är unik i hela Sverige och klassas som ett riksintresse. Vi är stolta över Kopparlundens historia och vill bevara och lyfta fram historien. Samtidigt som vi skapar ett levande och attraktivt område med bostäder, butiker, förskolor, parker och torg. Idag finns cirka 200 företag här. Kopparlunden är stort, 26 hektar eller 45 fotbollsplaner. Vi vill att hela Kopparlunden ska vara tryggt och trivsamt, dygnet runt. Följ med oss in i framtidens Kopparlunden. Historien var bara början. Verksparken med valsverket till höger. Entrétorget vid Emarsverkstaden. Arvidtorget vid Arvidverkstaden. En ny byggnad mellan Arvidverkstaden och Emarsverkstaden. Och här ser vi Arvidverkstaden. Kulturstråket, ett tänkt gångstråk genom Kopparlunden. Kopparlundsvägen och Kulturtorget vid Kopparlundsvägen. Kulturparken har vi tänkt ska ligga utanför kulturen. Varmvallsvägen. En vy över norra Kopparlunden med linverket i bakgrunden. Och här är mer från norra Kopparlunden. Parkstråket i södra Kopparlunden. Och ett parkeringshus vid Pilgatan i södra Kopparlunden. Mer information om hur vi har tänkt att framtidens Kopparlunden ska se ut på vastras.se/kopparlunden.